Kungens oäkta dotter träder fram nu, avslöjar allt i läckt brev. Här dyker prinsessan upp på en ny bild. Det var en otrohetsskandal som skakade om den kungliga världen i grunden, när det bekräftades att Belgiens ex-kung Albert II haft en utomäktenskaplig dotter. Dottern kämpade för ett erkännande, och idag har hon en prinsesstitel. I slutet av sommaren fastade prinsessan på en ny bild ihop med kungafamiljen, och det är oundvikligt att skandalen dras upp på nytt. Kungliga otrohetsskandalen läckte ut i ett brev. Den kanske mest omtalade kungliga skandalen har tre huvudpersoner, ex-kung Albert II, tidigare delfinebolagskvinnan Sybille Domselys Longchamps. Albert var gift med sin drottning Paula, men hade samtidigt en affär med Sybille. Sybille var å sin sida också gift sedan 20 år tillbaka med den belgiska näringslivsprofilen Jacques Boel. Det började tislas och tasslas som en otrohetsaffär, och 1999 blev ryktena allt mer intensiva, det finns ett oäkta barn till kungen. Sybille fått dottern Delfine, och i många år kämpade Delfine för att bli erkänd som kungens dotter, och tilldelas en prinsesstitel. Kungen vägrade, och vill inte heller ta ett faderskapstest. Men det belgiska rättssystemet lät inte kungen slippa undan, och efter många års kämpande och ett solklart DNA-test blev Delfine erkänd som prinsessa Alberts dotter, mot hans vilja. Detta efter en rättslig kamp på 7 år. Kungens utomäktenskapliga barn träder fram på ny bild. Erkännandet kom 2020, och 3 år senare läckte ett brev där Delfine talade ut om sina känslor kring familjesituationen. Där sa hon bland annat att hon inte blir bjudna till kungliga tillställningar med restan av familjen. Det ska ha skickats i förtroende av hennes rådgivare till landets premiärminister Alexander De Croo, men läckte ut. Hon fick höra att detta motiverades av att hon inte får, vilket hon aldrig heller begärt, bidrag från statskassan. Det förefaller henne däremot inte finnas någon anledning till att hon inte helt och hållet ska räknas som medlem av kungafamiljen, gick det bland annat att läsa i brevet. Trots att familjen varit stormig, uttalade sig Delfine 2020 om relationerna, som hon velat repa. Efter allt turbulens, allt lidande och alla sår är det nu tid för förlåtelse, läkning och försoning. Och visst har vatten runnit under broarna, trots DNA-test och läckta brev. I slutet av september följde prinsessan Delfine med familjen, däribland hennes halvbror Belgiens kung Filippo och drottning Mathilde till en mässa i närvaro av påven.